du där fejansikte och... Ja, nu är fej. Fej ute nu. Men här lilla du har här, minsta här, de är i sängbekvämt rummet. Där då, men det är minst. Det är minst här. Det är minst du har här. Hon är ju sjukt och står på skakhåll. Det är som står till att helt vara på att hon kastar på dörren. En sensor. Ja, så sitter hon i hon. Ja, men jag kan inte komma för jag har hej, hej. Lugna. Vad drar du? Sånsam.